Ja, tjena allesammans. Idag så står jag här i mitt garage med GoPro här, tjena. Och jag tänkte ut och, jag vet fan, bara drifta lite, chilla lite. Ja, vi får se om ni hörs eller om vi sprakar. Den här micken, de fuckar som inte alls. I alla fall, den här micken är ju riktigt jävla usel, vad jag säger. Så att, ja, ni får se. Jag tänker att jag ska montera den här kameran. Här filmar mig och sen så ska jag bara ut och glida. Ja, ni som inte har följt oss nu i somras så är det här min ridraktor i alla fall. Ser ut som ett fucking med här, ja, i alla fall. Men vi får se hur vinkeln blir och sånt. Jag vet inte riktigt om det blir nice och så. Men vi testar i alla fall och ser om... fuck sake. Nu kör vi i alla fall. Bara montera den här skiten. Det är fan inte att drifta alltså. Fan, vad är nycklarna? Får se vad vinkeln ser där uppe då. Jag bjuder. Nu med att det är den, alltså min absolut första motorvlogg i mitt liv. Så antagligen kommer det strula en del. Fuck sake. Jävla nyckeljävel. Ja, länge sedan var jag satt på den. Nej, jag har problem. Jadå! Oh fuck. Det luktar sådär jävla brent. Ja, oh, i denna motorvloggen kom min moppe skära då, så att säga. Ja, vi rull. Oj, oj. Vi värmer upp lite först, tänker jag. Nu vill jag bara dö. Åh! Big drift! Kom här! Jag vill inte köra så här, bara stampa det hål för fan! Oj, min bakbroms tar ingenting. Oj, min växel också. Oh shit! Fucking hell! Nice! Här driftar han ju fan på hög. Ja, vi Karen. Gud, wheel practice, ja. Om den här motorvloggen av vår kamera för, kallar för om det funkar så kommer det komma vidare ut och practice av wheelers också. Ta lite lugnt här. Kommer gamla mormor att vara ute och gå här på telefon. Han är min lärare ju. Ja, alltså jag kan inte det här med sladda och sånt där. Ni ser, jag håller på att sladda om kul för fan, fan du. Ja, det är nice då. Alltså, lite. Ja. Hälsar vi. Tjena. Åh, oh, nej, det här är så jävla dumt alltså! Åh, oh, jag kommer dö! Det är jävla dumt! Fan, gött att vara ute och köra i vinter också. Fan, det funkar ju. Min broms står för jävla dåligt på. Ah, den här GoPro här för mig, som ni säger. Den tynger ner som fan, hjälmen. Den lägger sig lite näsan, kan fan inte andas. Ja, där vill jag fan inte åka nu. För fan, sen! Åh, fan, det tappade grepp. Skilu. Han har varit jättemycket folk, jag vill inte vara. Det är bara dumt att köra kul. Det är skitmycket folk här nere för fan. Åh, jävlar! Nu får vi ta rätt hållet. Kanske det också har hållet, för fan, vem vet. Nej, han hade väster! Nej, det hade han fan inte. Åh, oh, fuck, jävla hjälm. Alltså, se några dojorna. De här dojorna, jag vet inte om ni ser på den kameran. De är svinkalla. Alltså jag, fan jag blev blodsäker på att blanda tvåtakt eller något här. Det luktar fan skitskumt. Ja, när kan jag märka jag gett upp. Jag måste ta oss i glajerna kanske. Big nice har det varit. Ja just det, jag har för fan min telefon där. Jag måste tro det dum i huvudet. Hey, moppe gang. Nej, fan vi är bros ju. Go motorbros. Britta. Du kör va? Nej. Låt skönt. Fan, gå mitt i vägen. Vad fan, är du tillbaka? Vad fan, kör jag skulle hem? Åh, min bakbroms! Aboo! Åh, jag kommer hem på den här soffan. Nej, jag hoppas fan jag... Hoppas fan jag kommer hem på den här soffan. Rip for me, va, så att säga. Han. Ja just det, jag fucking en bakbroms. Låg ner kan man gå.
de... Bränna! Motorbroms, let's go! Åh, åka efter driftar! Baklampa funkar inte ändå, hon är fan inte på. Åh! Fryser kuk, fingrarna av mig. Det betyder att jag gör wheeler. Huvudled! Herald! Nej, nu är det hos poppohus då. Nej, men vad fan är det här farsiga nu eller? Too much gas. Dog dog lite här. Jävla blankhus för fan. Fett nice! Tills det så håller jag mig gärna inomhus. Meka mopp. Reagera på... Fan, den där måste ju ta en tumme i huvudet. Åka kul och snacka med mig själv. Fan, vad sagt det här så. Let's go baby! Lägg en gansage på moppen. Stå och friställa på moppen. Ja, men det är jävligt fett gött att bara ut och glida så här. Och den här får lägga i tvåan utan att koppla. Ja, kan, oh, what, inte springa i vägen. Anmäl dig en jävel. Snälla. Kall. Så. Ja då, vi tar svängdrift. Bruk upp lite sen där snö. Jävla åt att vara ur. Nej, det var fast nu. Kör upp fingrarna i röven och värma mig. Kan inte du drifta runt här? Nej. Jävla, där var det allt. Jävla vad de smäller. Nej, nu taggar jag hemåt så får vi kommentera, likea, subscribe, allting. Bara skriv om vi vill ha mer såna här. Vi får se hur fan jag gör med det här. Då får vi se vad ni tycker om det här i alla fall. Där, vi kommer hem med soppa. Jo då. Tack så mycket för att ni har kollat på den här motorloggen. Men jag säger som sagt hej då för mig. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Kärlek till er. Allt det där som tog, vi kan säga så. Hej då. Hej.